Jag har tänkt att jag egentligen skulle gå tillbaka till Johannes-serien idag. Men eftersom vi har haft ett härligt dop och vi har väldigt lägligt haft en kort serie om kyrkan, så känns det faktiskt väldigt lägligt då att predika kring dopet, som är en av kyrkans sakrament. Kära syskon, innan jag ens börjar prata om dopet så vill jag inleda med en fråga. Har ni tänkt på varför Gud har valt att ge sakrament till sin kyrka? Alltså jag pratar nu inte bara dopet utan också nattvarden. Varför vill Gud ge sakrament till sin kyrka? Om jag frågar så här först. Kunde Gud frälsa oss utan något sakrament? Jag hoppas ni förstår, svaret är självklart ja. Om Gud så vill, han kan. Han kunde valt att skippa det här med dopet, skippa nattvarden och ändå frälsa oss. Så vad är då anledningen? Varför har Gud valt att skänka sin kyrka sakrament? Det här är faktiskt någonting jag har förtydligat för er när vi var i Johannes kapitel 9. Syskon, Gud har förordnat oss en akt av tillbedjan, de här sakramenten. Det är en tillbedjande handling som är anpassad för oss människor. Ni förstår, vi människor, om vi frågar, vad är vi? Vi är rationella djur. Det är basically det vi är. Rationella djur. Precis som djur så har vi en kötslig kropp med kötsliga begär och kötsliga sinnen. Precis som djuren har. Men skillnaden mellan oss och dem är att vi inte bara är kött. Vi har också en själ. Rättare sagt en förnuftig själ. Det är just vår själ som gör oss rationella. För det är i vår själ vår fria vilja och vårt förnuft existerar. Och det är därför vi säger att änglar har fria viljor och ett förnuft. För de är själar, men till skillnad från oss så har de ingen kötslig kropp. De är inte materiella. Så vi människor är faktiskt någonting utav båda världarna. Vi är en blandning av himmel och jord, både materiellt och immateriellt. Vi har båda de här två sakerna. Vi har själen och köttet. Därför, på grund av den här verkligheten, har Gud valt att anpassa vår tillbedjan efter vad vi är som människor. Han har skänkt oss ett instrument som både är materiellt, vatten exempelvis, men har en andlig påverkan. Förstår ni exempelvis då att änglar kan inte döpas? Änglar kan inte ta nattvard. De är inte materiella. Det är inte någonting de kan göra. Det här tillbedjan är enbart ämnat för oss människor. Dopet och nattvarden är alltså någonting som är anpassat för oss människor. Han har gjort det så för att vi ska kunna tillbe honom både med kropp och själ. Det är det som är tanken. Och därför, syskon, består sakramenten också i sig av två fundamentala delar. En materiell del och en immateriell del. Så som vi är som människor. Om vi fokuserar på dopet idag. Vi har vattnet som är den materiella delen av sakramentet. Men den immateriella delen, det är själva treenighetsformen som jag sa när jag döpte David. Det är där det andliga finns. Båda de två är essentiella för ett korrekt dop. Lika mycket som både vår kropp och själ behövs för att vi ska vara en sann människa, så behövs det materiella och immateriella för att det ska vara ett sant dop. Och det är därför egentligen vi har döpt vår broder David idag. När han var ett barn så fick han bara ordets välsignelse utan vatten. Men bara så ni förstår, det är just treenighetsformen som gör dopet till ett dop. För det är det som skiljer dopet från alla andra användandet av vatten. Hänger ni med? Och det är samma sak med Herrens måltid.
Det är just instiftelseorden som jag läser som gör nattvarden till nattvarden. Annars skulle det vara bröd och vin. Ingenting skulle vara, den skulle inte ha den andliga aspekten av sig. Hänger ni med tanken? Jag hoppas jag är tydlig här. Poängen är, det är de här materiella sakerna i kombination med Guds levande ord som gör till ett sakrament. Det blir då ett instrument för vår helgelse och vår frälsning. Det är därför Paulus själv säger i Efesierbrevet 5. Han säger, ni män, älska era hustrur så som Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den. Han gjorde det för att helga den sedan han renat den med vattnets bad i kraft av ordet. Ni ser vattnets bad, dopet, i kraft av ordet. Det är ordet som ger kraften till dopet i sig. Det är alltså ordets kraft som gör sakramenten verksamma. Nu har ni förstått varför vi har dopets beståndsdelar. Både vatten och treenighetsformen. Låt oss nu gå igenom vad symboliserar dopet. Dopet symboliserar faktiskt ganska mycket. Man kan prata ganska mycket om det här. Men bara att det är just vatten som används, det är faktiskt väldigt signifikant. Varför? För vatten är livgivande. Vet ni om att bokstavligen varenda liv som existerar behöver vatten? Alla livsformer som finns, som lever idag, behöver vatten för att existera, för att leva. Så till och med från den minsta bakterien alltså till den största valen, det finns ingenting som inte klarar sig. Det finns ingenting som klarar sig utan vatten. Men vatten är inte bara livgivande, det är också rensande. Vatten har universalt sett använts för att tvätta saker, för att göra rent saker, för att skölja saker, för att ta bort smuts och rensa. Så de här två sakerna, att det är livgivande och rensande, kan ge oss en inblick vad Gud vill förmedla för oss i dopet. Han vill förmedla till oss att han ger oss liv och han rensar bort vår smuts. Det är de två aspekterna som vi ser i vattnet. Vi får ett nytt andligt liv genom dopet och vi blir tvättade rena från våra synder genom dopet. Precis som när Ananias säger till Paulus i Apostlagärningarna 22, han säger, res dig och låt dig döpas och tvättas ren från dina synder och åkalla hans namn. Men vi menar inte att dopet enbart har en symbolik i vattnet. Dopet har en symbolik i själva användandet av vattnet också. Anledningen vi sänker en person i vattnet för att sedan lyfta personen ur vattnet har också en symbolisk mening. Om ni lägger märke till det, vi tar inte vatten och bara häller, utan vi sänker personen och lyfter upp. Varför det? Det har också en symbolisk mening. Ni förstår, även om vatten är en symbol för liv, intressant nog så är det också en symbol för död. Skriften beskriver vatten ofta som någonting som dränker, någonting som överflödar och dödar personer. Och jag tror att anledningen varför det är så är för att vatten i sig har ingen konstant form. Den är konstant rörlig. Den är flyktig av sig. Den ger en egenskap som påminner oss om kaos. Om oordning. Den blir alltså en bild av motsatsen till vad Gud är. Gud själv som är oföränderlig, orubblig, konstant, evig. Han förändras inte. Han är stabil, eller hur? Vatten är motsatsen till det. Och därför, i och med att Gud är livets källa, så blir vatten på något sätt en symbol för dödens källa. Så syskon, och bara så ni vet, skriften använder vatten flera gånger som en bild på helvetet, som en bild på dödsriket, som en bild på döden. Så, när vi sänker en person i vattnet, det är en symbolisk bild på hur personen går ner och hamnar i dödsriket. Han dör. Man bildligt talat dör och begravs i vattnet. Sen när vi lyfter personen så är det också en symbolisk bild
hur han sen lämnar dödsriket, uppstår från dödsriket. Han är inte kvar i dödsriket utan lyfts upp därifrån. Och det är då han går upp mot himmelriket istället, till där platsen där Gud är, så han ska få nu ett nytt liv, ett evigt liv. Lyssna hur Kolosserbrevet pratar om det här. Kolosserbrevet 2:11-12. I honom blev ni också omskurna, inte med människohand utan med Kristi omskärelse, när ni avkläddes er syndiga natur och begravdes med honom i dopet. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft, han som uppväckte honom från de döda. Så det här är vad dopet symboliserar. Men jag vill förtydliga en sak för er. Tror ni Gud letade fram något i sin skapelse, såg att av vatten fungerar så här, att den tvättar rent, den är livgivande, den är kaotisk, och därför blir den passande att använda som ett sakrament? Här är min fråga. Tror ni Gud, när väl han ska plantera sin kyrka, han tänker så här: vad ska jag nu använda som kan symbolisera vad jag vill göra? Ja, vatten passar in i min bild, låt oss använda vatten. Absolut inte. Gud planerade först Kristi död och uppståndelse och hans livgivande och förlåtande effekter. Och sen skapade han något som kommer att anpassa sig efter det. Förstår ni att vi kan svara på frågan, varför har vatten alla de här egenskaperna? Varför ger vatten liv? Varför tvättar vatten rent? Varför är vatten så kaotisk? Jo, för att Gud har valt att använda det som ett hans sakrament för att det ska symbolisera hans sons effekter. Det är det som är tanken. Anledningen varför vatten ger liv, anledningen varför vatten är flyktigt, anledningen varför vatten är rensande, är för att Gud från början planerade att det här kommer att användas för ett sakrament för min sons skull. Och nu kanske någon tycker och tänker, varför är det här så viktigt att veta? Låt mig förklara varför. Låt mig ta ett exempel. Ni vet, skriften, den brukar kalla Jesus vår påskalamm, eller vårt offerlamm. Ni har hört den frasen. Apostlarna sa, Jesus är vårt påskalamm. Han är vår offerlamm, eller hur? Tror ni apostlarna skrev det och menade bara, Jesus passar in i bilden av att vara en påskalamm? Låt oss kalla honom påskalammet. Absolut inte. De förstod. Gud hade redan innan världen skapades bestämt att Kristus ska slaktas för syndernas förlåtelse. Och på grund av det tillät han israeliterna offra lamm. Det är inte att Gud tänkte på lammet först och sen gjorde Jesus efter lammet. Gud tänkte först på Jesus först och skapade lammets offer i gamla förbundet efter det. Vem är det som inte tolererade den här tolkningen? Det finns ju vissa som har varit strikta emot den här förståelsen. Vem? Judarna. Judarna hatade när apostlarna kom och sa de här orden. Varför? Det här är judarnas kritik. De säger, ni läser in Jesus i Gamla testamentet. Ni har bara hittat ett sammanträffande, men det är inte så att det var menat där från Gud från början. Det är så de tänker. De tänker att man har hittat på att ja, men man ser likheter mellan Jesus och påskalammet, och då kallar vi honom påskalammet. Det är det judarna sa. Vårt argument har varit mot dem, nej. Gud har alltid planerat det här från allra första början, för att allt som sker i Gamla testamentet ska uppfyllas i hans son Jesus Kristus. Guds intention är alltid att han börjar med Jesus först och han formar allt annat i världen efter hans mission. Om vi inte tänker korrekt här, syskon, då blir vi som judar. Vi tänker som dem. Det blir felaktigt. Men jag vill förklara till er varför det är så allvarligt. Det är ännu större problem med det här. Det finns en anledning varför judarna vägrade acceptera den här tolkningen.
Ni måste tänka så här. Om Jesus är skapelsens höjdpunkt. Han är skapelsens skapare. Och han har format allt för att han ska få ära genom det. Då skulle det vara absurt om Gud inte planerade dessa saker innan han skapade dem. Hänger ni med mig på poäng här? Kom ihåg, Gud lär sig inte. Gud reagerar inte. Gud får inte in ny info och agerar efter det. Vi människor fungerar så. Gud är absolut inte som oss i den här poängen. Om han agerar efter att han har sett vad han har skapat. Om Gud först ser hur vatten är och sen gör det till ett sakrament. Det skulle innebära att Gud lär sig själv av sin egna skapelse. Att han inser, åh vilket sammanträffande. Vatten passar till att vara ett dop för det symboliserar Jesus. Det är absurt. Det är en omöjlighet. Det kan inte vara så. Hänger ni med min poäng? Det är en omöjlighet. Judarna förstod detta och det är därför de förnekade detta. För de insåg, om de sa Jesus är i Gamla Testamentet från början, inte att vi läser in honom, de är tvungna att erkänna honom som Messias. De är tvungna att erkänna honom som Gud. Det är det som är poängen. Ni måste förstå, syskon. Det är på grund av att vi tror att Jesus är Gud som vi tvingas att tro att alla profetior i Gamla Testamentet, men inte bara profetior i Gamla Testamentet, allt som existerar är skapad av honom, genom honom och för honom. Det finns ingenting som existerar som inte är för hans egna skull. Glöm aldrig bort den här saken, syskon. Om vi nu kommer tillbaka till dopet. Jag vill ytterligare förtydliga vissa saker med dopet, syskon. Jag har nämnt nu hur dopet har en massa symboler. Det symboliserar liv, det symboliserar död, det symboliserar rensning. Men jag vill att ni ska förstå, dopet är inte bara symboliskt. Ni har hört mig säga det här flera gånger. Dopet är inte bara en symbol. Det är mer än så. Idag jag vill förtydliga för alla er varför jag säger dopet är inte bara en symbol. Tyvärr det finns många som tror att allt som har skett idag är bara en symbol. En tom ritual där Gud egentligen inte gör någonting. Låt mig förtydliga varför det här är oacceptabelt för oss kristna att tro. Det här är skillnaden mellan gamla och nya förbundet. Låt mig förklara. Gamla förbundets tillbedjan, syskon. Gamla förbundet. Den har också sakrament. Djuroffer. Omskärelse. Alla rökelse, etc. Så gamla förbundet har sakrament. Men när vi läser skriften så inser vi en sak om hur gamla förbundets tillbedjan var. Det står att den egentligen inte har någon effekt. Kolla hur Hebreerbrevet säger. Det här är Hebreerbrevet 10:4. Tjurars och bockars blod kan omöjligt utplåna synder. Så deras sakrament i Gamla Testamentet har ingen direkt andlig effekt. Lyssna istället. Det här är i kapitel 10, vers 1, Hebreerbrevet. Lagen, alltså Gamla Testamentet, ger en skuggbild av det goda som kommer. Men inte tingen i deras verkliga gestalt. Därför kan aldrig lagen genom samma offer som ständigt frambärs år efter år fullkomna de som träder fram. Hör ni vad som sägs? Lagen, alltså gamla förbundet, den gav israeliterna en skuggbild av det goda som kommer. Men inte tingen i deras verkliga gestalt. Om man omformulerar det här så kan man säga att Paulus menar gamla förbundet gav israeliterna enbart tomma symboler av det goda som kommer. Men inte symbolens själva substans.
Hänger ni med? Alltså, den gav bara skuggan, inte dess verklighet. Och det är just det som gör gamla förbundet overksamt. Den kan inte förlåta synd. Ingen i gamla förbundet kunde alltså bli förlåten för sin synd genom deras ritualer. De var enbart symboler. Och därför kunde de inte påverka. Kolosserbrevet säger om gamla förbundet: allt detta är en skugga av det som skulle komma. Men själva verkligheten är Kristus. Det vill säga, allt i gamla förbundet är bara en tom symbol av det som skulle komma. Men själva verkligheten är Kristus. Förstår ni då, syskon? Det skulle vara absurt av Gud själv att fortsätta ge tomma symboler i det nya förbundet också. Hela Hebreerbrevets argument är: gamla förbundet är dåligt. Det är otillräckligt. Det är ofullkomligt. Vi har det nya förbundet nu. Vi har fått substansen. Förut hade de bara tomma symboler. Nu har vi fått det verkliga tingen. Hänger ni med? Det skulle vara då helt absurt att Gud ger oss igen tomma symboler. Det är mitt argument. Och det är så kristna har tänkt genom tiderna. När de kollade på gamla förbundet, de förstod att det här är tomma symboler som inte kunde rensa synd, som inte kunde förlåta, som inte kunde förändra, som inte kunde påverka människor. Men nu har vi fått dopet och nattvarden, för de kan förändra. Varför? För vi har fått substansen. Nu har vi inte bara tomma symboler. Vi har fått verkligheten själv. Hänger ni med, syskon, i min poäng här? Det är på grund av den här sanningen vi får inte säga att det här är bara en tom symbol. Det som har skett David idag är absolut inget tom symbol. Det är inte bara en tom ritual. Gud själv har utfört någonting med Davids liv idag. Gud själv har använt det här materiella vattnet för att utföra en andlig påverkan på vår broder David. Så vi måste förstå, syskon, det finns en essentiell skillnad mellan gamla förbundet och nya förbundet. Det gamla förbundet är symboliskt. Det nya förbundet har substansen. Och det är därför, syskon, inte bara dopet och nattvarden. Ingenting som sker i nya förbundets tillbedjan är bara symboliskt. Ingenting vi gör i nya förbundets tillbedjan är bara en tom ritual. Allt ni ser i dagens gudstjänst har en verklig substans bakom sig. När ni hör Herrens ord predikas, det är inte bara symboliskt Herrens röst. Det är verkligen hans röst som talar till er. När vi äter nattvarden, då är det inte bara symboliskt Herrens kropp och blod. Det är verkligen hans kropp och blod vi får i oss. Och när vi döper oss, då är det inte bara symboliskt att vi får ett nytt liv. Vi får sannoliken ett nytt liv. Det här är nya förbundets härlighet. Vi tillber inte längre i skuggor. Vi har inte bara tomma symboler. Vi har substansen själv. Vi har fått Kristus. Alla i gamla testamentet väntade på honom, men vi har honom. Prisa Gud, syskon, att vi lever i den här tiden. Att vi lever i den här tiden av skapelsens historia. Att vi inte behövde leva i gamla förbundet och bara ha tomma symboler. Vi lever i det nya förbundet och får se hans verkliga substans mitt framför våra ögon. Innan jag går vidare, jag kan anta att det finns lite frågor. Jag vill besvara en fråga särskilt. Och det är frågan: om de här sakramenten i gamla förbundet inte kunde frälsa, hur blev man frälst i gamla förbundet? Det är en ganska naturlig fråga som bör ploppas upp i era tankar. Om de här inte kunde förlåta synd, hur blev de förlåtna för synd? Hur fungerar det? Hur kan man bli frälst om allt det där var bara tomma symboler? Vårat svar är: det nya förbundets effekter fungerar också retroaktivt. Har ni hört det ordet innan? Retroaktivt. Ni som jobbar, ni får retroaktiv lön, några av er.
Den har inte bara effekter i framtiden, den går bak i tiden och påverkar de som är i gamla förbundet. Varenda en i gamla förbundet fick sina synder förlåtna precis av samma offer som vi har fått våra synder förlåtna. Kristi offerdöd. Varenda en som blev frälst i gamla förbundet blev frälst på samma sätt som vi har blivit frälsta genom tro på Guds löfte om Messias. Så för att förtydliga, låt oss jämföra hur de offrade djur och hur vi har nattvarden idag. Jag ska ge er skillnaden med hur det här fungerar. I gamla förbundet, när djuren offrades, då var det inte djuret i sig som bringade nåden för förlåtelse. Vi såg precis i Hebreerbrevet, det står att djuren inte kunde frambringa syndernas förlåtelse. Men djuret symboliserade Kristus. Och det symboliserar Kristi nåd. Och därför kunde Kristi nåd i framtiden nå tillbaka till de människorna indirekt via djuroffren. Jag vet att det här låter väldigt komplext. Men det är så här vi tolkar de här sakerna. Det är inte alltså djuroffren per se som ger nåden till människorna. Det är nya förbundets nåd som ges via djuroffren till människorna i gamla förbundet. Det är så man blev frälst då. I det nya förbundet däremot, då är inte nattvarden bara en symbol för Kristus. Den ger vad den symboliserar. Hans kropp och blod. Alltså, nattvarden ger oss direkt nåd. Jag ska försöka sammanfatta allt i en mening. Det här är min poäng. Gamla förbundets medlemmar fick nattvardens nåd, men de fick det indirekt via djuroffren. Nya förbundets medlemmar får nattvardens nåd direkt av själva nattvarden själv. Hänger ni med skillnaden? Det är skillnaden mellan vår tillbedjan och deras tillbedjan. De fick nattvardens nåd, men de fick det indirekt via djuroffren. Vi får nattvardens nåd direkt via nattvarden själv. Det är skillnaden mellan oss och judarna. Nu har jag förklarat varför Gud har gett oss ett sakrament. Och det är för att vi är människor. Kropp och själ. Jag har förklarat dess beståndsdelar. Att den har en materiell del och en andlig del. Vatten och treenighetsformen. Jag har även förklarat vattnets symbolik. Och jag har nu också förklarat varför det inte bara är en symbol. Utan en verklighet i sig. Nu vill jag avsluta med att visa på vilket sätt Kristus är involverad i symboliken. Ni förstår, syskon. Jag har sagt till er, vi dör i dopet och vi uppstår i dopet. Det här är inte vilken död eller uppståndelse som helst. Det är specifikt Kristi död och uppståndelse som vi får delta i. Vi dör med Kristus. Och vi uppstår med Kristus. Ni måste förstå en sak, syskon. Dopet är en handling som förenar oss med Kristus. Och det är nu vi får nå fram till dopets mest fundamentala punkt. Galaterbrevet 3:27. Alla ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Det är i den här aspekten som vi kan få se evangeliet. Via dopet. Evangeliet handlar om Jesus liv, död och uppståndelse. Vår Herre kom till jorden och tog en mänsklig natur till sig. Han levde ett syndfritt liv på jorden. Ett liv som inte bara var rättfärdigt, det var ett gudomligt liv. Men inte bara det. Han lydde lagen, men han gjorde mer än så. Vår Herre levde det livet som vi borde ha levt. Men han dog den döden som vi förtjänade, fast han inte behövde. Varför gjorde han det? Korsets rikedomar är många, syskon. Vi skulle kunna dröja timmar bara att prata om välsignelsen som finns från vår Herres kors. Men jag vill lyfta fram en viktig punkt här. Galaterbrevet 3:13.
Kristus har friköpt oss från lagens förbannelse genom att bli en förbannelse i vårt ställe. Det står skrivet, förbannad är var och en som är upphängd på trä. Kära syskon, vår Herre bar vår förbannelse på sig själv. Han tog på sig mitt och ditt straff. Det vi förtjänar att få tog han på sig istället. Han bar vårat lidande, vår smärta, vår ångest, vår ensamhet, vår död. Allt som vi förtjänar tog han på sig själv. Det är så långt vår Herre har gått för att frälsa oss. Och det är så långt Gud har sänkt sig för att vi ska kunna få bli fria från synd. Det är så här långt Guds son har gått för att få tillbaka vår relation till honom. Det är så här dyrt priset var som kärleken valde att betala. Prisad vare Guds slaktade offernamn. Men kära syskon, evangeliet är inte färdigt än tills jag kommer till uppståndelsen. Efter Herrens död så uppstod han igen på tredje dagen. Hans uppståndelse tyvärr ibland brukar glömmas bort av oss. När vi pratar om evangeliet, vi pratar om hans offerdöd. Vilket är härligt och underbart och vi ska prisa honom för det. Men glöm inte bort, hans uppståndelse är minst lika viktig för vår frälsning. Den är essentiell del av själva evangeliet. Så då är frågan kanske, vad har Kristi uppståndelse med oss att göra? Att han uppstod för döden, vad säger det oss? Jo, hans uppståndelse för oss är beviset och bekräftelsen av Gud själv. Att Jesus talade sanning. Ni förstår syskon, syndens lön är död. Om Jesus syndade skulle han förbli död och aldrig uppstått från döden. Hans uppståndelse är därför beviset att han klarar av sin mission. Han lydde Gud syndfritt. Han klarade av sitt uppdrag. Det uppdraget som vi människor har misslyckats med. Lyssna hur Paulus säger i Romarbrevet kapitel 1. Evangeliet handlar om hans son som till sin mänskliga natur är född av Davids ett. Och som genom helighetens ande med kraft har bevisats vara Guds son efter uppståndelse från de döda. Jesus Kristus, vår Herre. Kristi uppståndelse är Guds bevis till mänskligheten. Det här är min älskade son. Lyssna till honom. Det är just hans uppståndelse som förvandlar alla hans ord och att de börjar nu bli gudomliga. Om Jesus dog och aldrig uppstod, då skulle vi inte ha någon anledning att tro på honom. Om vår Herre dog och aldrig uppstod, skulle vi inte ha någon anledning längre att vara kristna idag. Men det är just på grund av att vår Herre har uppstått vi kan nu ha full tillit att han talade sanning. Och det är när vi litar på att han talar sanning som vi kan förstå vem han är. Yahweh själv. Gud själv. Så uppståndelsen är Guds bekräftelse att Jesus klarade av provet. Med andra ord, det är faktiskt lite rikare än så. Man kan säga det är Guds offentliga dombeslut över hans liv. Den slutgiltiga domen som kommer att komma på domedagen är vad Jesus har fått redan i hans uppståndelse. När han uppstår från döden så är det Guds sätt att säga han är rättfärdig. Han är rättfärdig. Han ska nu få bli belönad. Ni måste förstå, när vi pratar om domedagen, när vi pratar om hur Gud kommer uppväcka oss från de döda och han kommer belöna oss för de goda gärningar vi har fått.
Den händelsen har redan skett för Jesus. Jesus har redan gått igenom den här processen. Domedagen som vi väntar på har han redan fått. Jesus har redan fått domen. Han är redan bekräftad och erkänd offentligt som rättfärdig. Han har fått och fortsätter att få sin belöning. Det är med den här förståelsen vi kan nu förstå dopet, syskon. Låt mig förtydliga. Genom dopet så har vi fått tagit del av Kristi död och hans uppståndelse. Det innebär, när vi sänks i vattnet, så får vi ta del av Kristi död som dog för 2000 år sedan. Den död där han dog för vår synd. Kolla Romarbrevet 6. Vet ni inte att alla vi som är döpta till Kristus är döpta till hans död? Vi är begravda med honom genom dopet. Och det är därför vi brukar säga, när vi sänks i vattnet, då dör vår gamla syndiga natur. Varför dör den? För vi är förenade med Kristus. Och hans död räknas nu till vår död. Vi är alla nu döda. Alla ni har dött en gång, ni som är döpta till Kristi namn. Varenda er är nu i Guds ögon döda i er gamla natur. Hans död har blivit vår död. Hans död har blivit vår befrielse ifrån vår gamla natur. Men sen, personen reses upp från vattnet, upp mot ett nytt liv. Och det ska ju symbolisera Kristi uppståndelse. Romarbrevet 4:25. Han som utlämnades för våra synders skull uppväcktes för vår rättfärdiggörelse skull. Jag förklarar precis att Jesus uppståndelse är hans rättfärdiggörelse, eller hur? Jag sa att när han uppstod från döden så var det Guds sätt att rättfärdiggöra honom inför hela mänskligheten. Eller hur? Men nu så står det att han uppväcktes för vår rättfärdiggörelse. Varför? För vi är förenade med honom. Hans rättfärdiggörelse som han har fått genom hans uppståndelse räknas nu till oss. Vi räknas som att vi har uppstått från döden redan nu. Vi räknas redan nu som uppståndna. Vi räknas redan nu som rättfärdiggjorda. Gud ser på oss som att vi redan nu har fått dombeslutet. Ni vet den dagen vi längtar till, domedagen. Där vi ska få den offentliga domen framför alla människor. Gud har redan gett den till dig. Du har den redan nu. Vi har fått den nu. Varför? För vi är förenade med Kristus. Hans uppståndelse, dombeslutet han har redan fått, rättfärdiggörelsen, är vår rättfärdiggörelse. För vi är ett med honom. Därför syskon, jag brukar säga också, efter dopet vi får en ny andlig kraft att börja leva heligare. Varför? För vår gamla natur är död. Och nu den som lever i oss är inte vi, det är Kristus själv. Våra gärningar nu, när ni gör goda gärningar som kristna, det är inte vanliga mänskliga gärningar. Det är Kristi gärningar i er. De sker nu inte med er kraft. De sker med Kristi kraft. Vi har blivit så förenade med honom att vi säger tillsammans med Paulus: jag har genom lagen dött bort från lagen för att leva för Gud. Jag är korsfäst med Kristus och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och utgett sig för mig. Prisa vår Herre Jesus Kristus. Det här är evangeliet. Det här är berättelsen, den goda nyheten som vi har fått. Guds son har kommit hit och förenat sig själv med oss så att vi kan få dö från synd och leva för Gud. Innan jag avslutar, syskon, jag är på sista biten, jag lovar. Jag vill avsluta och jag vill förklara lite mer vad jag menar när jag säger att vi redan nu är döda. Vi redan nu har uppstått.
Vad jag menar med det. Några av er här kanske känner ibland, jag har inte dött bort helt från min synd. Alltså jag syndar ju fortfarande ibland trots att jag har döpt mig. Och det är då det är väldigt viktigt att förstå det här viktiga temat som finns i Bibeln själv. Att vi lever i en tid redan nu, men inte än. Redan nu, men inte än. Har ni hört det? Already now, but not yet. Det här är ett bibliskt tema. Exempelvis, 1 Johannes brevet 3:2. Mina älskade, nu är vi Guds barn. Och än är det inte uppenbart vad vi ska bli. Det finns en redan nu och det finns en sen. Vi är redan nu Guds barn. Men vi är inte än vad vi ska bli egentligen. Det här temat är väldigt viktigt. För Bibeln pratar alltid i sådana här termer. Så vi kan säga att vi kommer vara det vi är i framtiden redan nu. Det är det som menas med det här temat. Vi har dött bort från vår synd i dopet. Vi har uppstått med Kristus genom dopet. Vi är rättfärdiggjorda genom dopet. Vi har redan fått vårt dombeslut på domedagen redan nu. Men samtidigt, vi väntar. Samtidigt, vi längtar till den slutgiltiga domen. Vi väntar fortfarande tills vi verkligen dör bort från vår kötsliga begär. Tills vi äntligen uppstår från vår verkliga död. För vi lever ju fortfarande, vi har inte dött på riktigt än. Vi väntar fortfarande på den offentliga rättfärdiggörelsen. Men det är väldigt viktigt, syskon, att förstå samspelet mellan redan nu, men inte än. Det är viktigt att förstå att det finns ett samspel mellan de två. Kära syskon, det kommer finnas många dagar då vi inte känner att vi har dött bort från synd. Att vi känner inte att vi är uppståndna med Kristus. Vi känner inte att vi är kungliga präster, som Bibeln kallar oss. Vi kanske ibland inte känner oss som Guds barn. Vi känner oss inte rättfärdiggjorda. Vi känner oss inte att vi är i Guds rike än. Men, och det är nu vi kommer se samspelet. På grund av att Gud, när han lovar någonting, det löftet är en garanti. Guds ord kan inte gå miste, eller hur? Gud kan aldrig lova någonting fel. Visst stämmer det? På grund av det, på grund av att Guds löften aldrig går att bryta, så kan vi då veta att det han lovar kommer ske har redan skett. Det är så vi vet att de redan sker. För Guds ord går aldrig att bryta. Det han har lovat ska hända oss. Han har lovat oss. Vi ska uppstå från döden. Vi ska bli rättfärdiggjorda. Vi ska bli hans barn. Vi ska få del av hans härlighet. På grund av hans löften är så obrytbara. Man kan säga att de redan har hänt oss. Det är så det är för oss, syskon. Hans löften om framtiden är så säkrade att de till och med blir en verklighet för oss idag, nu. Ju mer du tror på hans löften, desto mer kommer du redan nu leva det livet som du kommer leva sen. Det är så det funkar. Det är så det här samspelet finns med redan nu, men inte än. Så kära syskon, eftersom vi redan nu är döda ifrån synd genom vår tro, så kommer vi nu kunna döda synd i våra liv tills vi blir helt befriade i framtiden. På grund av att vi redan nu är rättfärdiggjorda inför Gud, så kan vi leva med trygghet, frid och glädje hos Gud tills vi får den offentliga domen på domedagen. Eftersom vi redan nu lever i Kristi uppståndelses kraft, så kan ni vara säkra på att ni kommer att uppstå från döden på domedagen. Sakerna som ni har redan fått löften om nu kommer garanterat föra oss fram till det som inte är än. Varför? För vår Guds löften håller sig. Därför, syskon, jag vet många av er minns inte sitt dop. Jag vet att vi många av oss här är barndöpta.
och vi minns inte. Men vi vet ändå att vi är döpta. Och om ni har blivit döpta, då har Gud lovat dig. Det här är ett löfte från Gud, kom ihåg. Det här är det dopet gör egentligen. Det är Guds löfte till dig. Du har dött med Kristus. Och du har redan nu uppstått med honom. Du har redan nu blivit rättfärdiggjord med honom. Genom att lita på det här löftet, genom att tro på Guds löfte, så kommer det också bli en verklighet för ditt liv. Framtidens händelser får du uppleva redan idag. Även ibland om du inte känner så. Även de dagarna då ni känner att jag känner mig inte kristen. Jag känner mig falsk. Jag känner mig att det finns något fel med mig. Jag lever fortfarande i synd. Jag fortfarande brottas. Det är något fel med mig. Gå tillbaka till löftet, syskon. Gå tillbaka, påminn er själva. Jag är döpt. Min Gud har lovat mig de här sakerna. Även om jag inte känner så, min Gud håller sina löften. Även om jag inte tycker så, min Gud håller sina löften. Även om det här inte syns i mitt liv just nu, min Gud håller sina löften. På grund av det så kan du vara säker på din frälsning. Det är det här underbara som finns i dopet, syskon. Vi kan alltid falla tillbaka och påminna oss själva. Vi har dött och vi har redan uppstått. Vi är redan nu, för Gud själv har lovat det till oss. Prisa vår Herre för hans underbara sakrament, där han skänker oss försäkran, trygghet, frälsning, rensning från synd, nytt liv med Kristus, barnaskapets ande, föreningen med Kristus på ett sätt som är anpassat för vår mänskliga natur. Amen.